Hallå och välkomna till dagens lektion. Så vi kommer börja med lite repetition. Och om ni har riktigt, riktigt tur idag så kanske Mauno får vara med på bilden idag också. Men det får vi väl se då. Så att, håll i hatten nu så kör vi igång här. Så, vi ska repetera som sagt. Och då är det några viktiga, några kärnfulla saker nu här i kärnfysiken, va? Och det är att vissa saker bevaras. Så, och många av de här grejerna vet ni ju bevaras sedan innan, men vissa har man kanske inte tänkt på innan. Så, för att kunna lista ut vad som händer i när det sker ett sönderfall, till exempel att ett visst ämne är radioaktivt. Vi tar ämnet PT190. Så, det innebär att när den är radioaktiv så kommer den att sönderfalla. Och den kommer skicka ut någon typ av partikel. Och så kommer den frigöras energi och lite annat sånt. Så jag skriver upp ett scenario här nu och så kör vi ett kort räkneexempel. Så då tar vi, jag tror det är platina. Ja, skitsamma. PT190 sönderfaller. Så, vilket ämne blir kvar? Vad blir kvar? Men kanske ännu viktigare. Hur mycket energi frigörs? Frigörs. Så. Och då kommer, ser man så här, men hur sönderfaller den? Det vet ju inte jag. Nej, och då har vi vår formelsamling till hjälp här. Ska vi titta här. Mm. Någonstans här finns det ju en massa tabeller, va? Så här har vi lite formler och så märker vi. Ja, men nu är jag nog för långt fram för nu har jag kommit bort till matematiktabeller. Så ser vi här, vad är bra. Det är ju fysiktabeller och det är kärnfysikaliska data. Så då ska vi leta efter någonting som är PT190. Och här ser vi, det är ju inte 190 än så vi kan ju gå upp lite, va? Så, och där ser vi 190. Så. Och den har 78, kärnan har laddning 78. Så. Och masstalet är 190. Och där är själva massan på den då, nukleidmassan. Och så ser vi vilket typ av sönderfall det är. Och i det här fallet var det ganska lätt då, för det finns bara ett sönderfall. Och det är att det kan bli alfasönderfall. Så den kommer att skicka ut en alfapartikel. Så då ska vi skriva vår reaktion här då. Har vi PT, skriver vi masstalet där uppe, så hade vi laddningen här nere som var 78. Den kommer sönderfalla, så den kommer bli någonting. Och det kommer ju bli en alfapartikel. Och då kan man skriva helium om man vill, det är lite, egentligen borde man skriva alfa. För att det är ju egentligen bara kärnan, men det spelar inte så stor roll, för vi vet att det är det. Och helium har ju två stycken protoner i kärnan. Och totalt sett så har det ju två protoner och två neutroner. Så därför är det masstal 4. Så det talet där uppe är ju antalet protoner och neutroner. Då kan vi lista ut vad som ska bli kvar här. Ja, då ser vi att då måste det finnas ett nytt ämne här borta. Och 78 laddning här. Då måste det vara 78 laddning här borta. Så då måste den ha 76. Om det är 190 i masstal där uppe så måste det vara 190 i masstal här borta. Så då har den här 186. För 186 plus 4 är 190. Så då har vi räknat med att masstalet bevaras och att laddningen bevaras. Och det är två viktiga bevarandelagar då. Så då går vi till formelsamlingen igen. Så tittar vi, ja, nu har det blivit 76, va? Och då ser vi där. OS. OS guld. Nej. Det är något annat. Sådär. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte ens vad det heter. Men OS i alla fall. Ja. Och så kommer det frigöras lite energi då. Så nu har vi gjort den första biten av uppgiften. Och det här är E-nivå. Att göra detta. Så vad blir kvar? Vi måste kunna läsa i formelsamlingen.
Och vi måste liksom leta efter, just det där är masstalet, så måste vi hitta det där. Och så hittar vi PT-190 och så ser vi alfa, och vad betyder det nu igen? Då måste man veta vad det betyder, just det, en heliumkärna och så vidare. Så det är som steg ett av biten. Sen steg två nu då, hur mycket energi frigörs? Då lämnar vi E-nivå, då är det inte E-nivå längre, utan då blir det C-nivå. Så då ska vi räkna med att energi bevaras, för den har vi inte haft hänsyn till än. Då har vi bara räknat att laddning och masstal bevaras, så nu ska vi titta på energi. Och ett jättebra trick att göra det är att inse att just det, vi håller på med kärnfysik. Så vi håller inte på med det som är runt kärnan och elektronerna. Så ska vi titta på massan för de här kärnorna som finns här. Då tar vi massan för PT. Står det där? Just 189,95. Och här är det viktigt att ha med typ alla värdesiffror. För att skillnaderna är så pass små. Och du får ut så pass mycket energi av en liten massändring att du tar med alltihop. Och avrundar inte här nu emellan. Så då skriver vi upp den massan här. 189,959,929 och sen 8. Och så skriver jag U där. Så stort är massan på vänsterled. Eftersom energi bevaras så kan vi lite slarvigt säga att även massan gör det. Vi kommer ju räkna om det här med elektronvolt eller vad vi nu känner för att räkna med. Sen har vi, just det, inte lika med utan minus. Minus. Men vi vill ju ha massan för bara kärnan, så måste vi subtrahera elektronerna. Och den massan som står angiven här står angiven för atomen. Och en atom är ju neutral, så ingen jon. Så då subtraherar vi 78 stycken elektronmassor. Så då skriver jag minus 78 massa för elektron. Så. Och det ska vara lika med. Så tittar vi på heliumkärna. Och då går vi bak hit. Så ser vi där. Helium 4. Det är 4,0026. 4,0026. 032541. 032541. Jag märker att jag kommer inte ens i närheten få plats på den här raden. Det hade jag ju kunnat lista ut innan, men det gjorde jag inte. Så vi fortsätter här nu. Minus. Går ut hit. Ska vi ta bort elektronerna? För att när vi tittar i formelsamlingen här så tittar vi på atomen helium. Och vi räknar bara med kärnan. Så vi subtraherar 2 elektroner. 2 massan för en elektron. Och sen så ska vi också titta på massan för OS. Och det är OS 186. Så där, då har vi 185. Vi ser här om vi gör det så där snyggt, va? Minus 185,953. Och sen har vi 835 och 1. 135 och 1. Så. Och så skriver vi det i U. Mm. Och så ska vi ta bort också elektronmassorna. Och när vi tittar upp för OS, då var den 76. Och den här massan står angiven för hela atomen. Vi skiter i atomen, vi bryr oss om kärnan. Så då ska vi subtrahera 76 elektronmassor. Minus 70. 76 elektronmassor. Så. Ja. Och vad gör vi nu då? Ja, då ser vi om vi kan ta bort de här elektronmassorna. För det är, ser vi här, ja, här tar vi bort 78. Här tar vi bort 2. Så då har vi, ja just det, minus 2. Minus 76. Ja, det är ju bra. Ska vi inte glömma att lägga till den frigjorda energin här. Och då ser vi att det är minus 78 på den och minus 78 på den. Så bort. Bort, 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 bort. Så, för att lista ut vad den där energin är nu då. Så är det egentligen bara att... Det ska inte vara minus där. Och plus här.
egentligen bara få över det här på samma sida och så ser vi vad skillnaden blir. Och då får vi energin uttryckt i U. Ofta vill vi kanske uttrycka den i joule eller i elektronvolt. Men om vi har den i U, då kan vi alltid gå till de andra enheterna. Så, där har vi. Ett U är lika med så många megaelektronvolt. Så om vi vet hur många U vi har, då vet vi hur många megaelektronvolt vi har. Och då kan vi svara så. Man svarar nästan alltid i megaelektronvolt. Om vi av någon anledning skulle vilja svara i joule, då vet vi hur man omvandlar från megaelektronvolt till joule. Jag har visat innan, så det kommer inte jag göra nu. Sådär. Då var ju den biten färdig, va? Så då är jag nöjd med det. Och det här studerar ju nu vad som händer om vi har en enda kärna. Men vad händer om vi har väldigt många kärnor? Kan vi studera vad som händer med en samling av kärnor? Precis som en grupp av människor så beter de sig lite annorlunda när de är många kanske än vad de gör när de är ensamma. Nu kommer varje individuell kärna bete sig på ett sånt här sätt. Men vi ska studera nu vad som händer med vi har riktigt många, och vi ska studera vad som händer över tid när det är många. Så då byter vi punkt. Och nu har jag ju sabbat det i pappret här, va? Men den ska få vara kvar här som en token. Så vi ringer in den så, och så stryker vi den lite lätt. Så jobbar vi oss runt den, tänker jag. Så. Då börjar vi med det första begreppet. Och så ger vi det ett namn. Och N är lika med antal isotoper. Och det kan man lite kort tänka antal atomer. Så, hur många sådana finns det? Det kommer vi kalla N. Sen så inser vi nu att, och just det, saker och ting förändras ju här nu. Saker och ting är ju inte alltid samma. Så det skulle vara intressant att studera hur ser förändringen ut över tid. Och det kallar vi aktivitet. Aktivitet. Och aktivitet har vi ett bokstaven A. Och N här, den är ju dimensionslös. Vi kan tänka att den har enheten antal om man vill, men det behövs inte. Den har egentligen ingen enhet, men om man vill kan man tänka enhet är antal. Så. Inom. Så, hur många det är. Men gör det om ni vill, det går alldeles utmärkt. Men egentligen ska man inte göra det. Så aktivitet, vad har den för enhet då? Oh, den kommer berätta någonting om hur det här förändras över tid. För om vi till exempel börjar med 1000 miljarder sådana här platina. Och så tänker vi, hur många sådana har vi kvar då? När det har gått en tid, för då kommer det ju hända sådana här grejer, va? Och då kommer vi ha sådana istället, och då kommer vi ha färre sådana. Så den kommer förändras över tid. Så då får den här enheten, den har enhet, aktivitet då, som beskriver förändring över tid, har enheten 1 delat på sekund, eller om vi så vill, sekund upp till minus 1. Så, det är aktiviteten. Eller så kan man tänka så här att det är antal per sekund. Så. Och den här enheten för just aktivitet har man gett ett speciellt namn. Man har gett det namnet becquerel. Becquerel. Och det brukar man förkorta BQ. Så när vi säger becquerel, enheten för becquerel, det är att ange enheten för storheten aktivitet. Aktivitet uttryckt i S-enhetens grundenheter är 1 per sekund. Och det är det vi kallar becquerel. Så det är hur många sönderfall sker det per sekund, kan man tänka. Så om aktiviteten är 4000. Så om A är lika med 4000. BQ. Skriver enheten också. Kanske jag skriver en brev här som man gör. Så betyder det att 4000 sönderfall per sekund sker vid ett tillfälle. Det är inte säkert den här är samma hela tiden. Du kan ändå att den här förändrar sig också. Det kommer den göra. Så, och då har man upptäckt vissa saker. Och man har märkt att ju fler av ett sånt här ämne vi har, till exempel platina eller vad det nu är,
ju större är ju aktiviteten. Och allt eftersom fler sådana här har sönderfallit så blir aktiviteten mindre. Så vi har sett att den aktiviteten förändrar sig och den följer ett väldigt specifikt mönster. Den följer mönstret av en exponentialfunktion. Jag kommer inte gå in på detaljer varför den gör det. Men jag kommer försöka ge lite analogier och förklaringar. Så vi tänker oss att antalet isotoper vid en given tidpunkt är lika med, eller proportionell mot, hur många isotoper det var från början, som vi kallar N0, gånger en faktor. Och när man löser den här ekvationen så kommer man få fram en exponentialfunktion med basen E. Vi kommer inte använda den speciellt mycket. Och då skriver de lambda här, ja. E upp till minus lambda t. Så kommer den se ut. Men den ska vi ganska snabbt överge och inte använda speciellt mycket. Utan vi kommer snarare tänka så här. Hur mycket isotoper vi har vid en given tidpunkt t. Man kan tänka att det här är en funktion av tiden t. Det är lika med hur många det var från början. Och så efter en viss speciell tid så kommer det här att halveras. Och bli hälften så mycket som det var sen. Och då uttrycker vi det med tiden t. Delat på någonting som kallas halveringstiden som vi har där. Så den här säger hur lång tid det tar för ett ämne att halveras. Och kollar vi nu formelsamlingen för platina här, eller PT, så ser vi där, och just det, PT 190, där har vi masstal, och där har vi halveringstid, står det i år. Det tar ganska lång tid för den innan hälften är borta. Så man kan tänka när 50% har sönderfallit. Så där. Men tänk nu på att här står det ibland i år och det kan stå millisekunder, det kan stå allt möjligt. Men när vi får enheten just becquerel så är det ju per sekund. Så det lättaste är nog nästan att alltid omvandla allt till sekund. Och så räknar vi i S-enheter så brukar det inte bli några problem. Så det är ett tips. Så, då ska vi ta ett exempel nu då. Så, låt säga då att vi har en halveringstid på antag att halveringstiden är lika med 3,0 sekunder. Och så ska vi lista ut hur många är det efter 6 sekunder. Så. Hur många finns? Hur många? Efter 6,0 sekunder. Så, och så säger vi att vi börjar. Vi börjar. Med N0 lika med 12 stycken. Så, 12. Ja, och då inser vi nu att just det, halveringstiden är ju 3. Så då kommer den ju halveras en gång. Och sen kommer den halveras en gång till. Så svar. Börjar med 12 och den halveras, så blir det 6. Och så halverar vi 6 så blir det 3. Så det blir 3 stycken. Så det går ganska fort innan nästan alla är borta. Vi kommer till 3. Hur ska vi nu göra för att använda formen om vi räknar ut det här? För att låt säga nu att halveringstiden är 3 sekunder, så undrar vi hur många är efter 5,689 sekunder. Eller om halveringstiden är lite konstig, va? Det blir ju lätt att tänka så här när de här går liksom jämnt upp. Eller om man så vill, när halveringstiden är en delare till den där tiden. Men nu ska vi stoppa in i formen och visa att det går att göra samma sak här. Så vi ska lista ut hur många vi har efter en viss tid. Vi vet att vi börjar med 12. Och den här faktorn står ju för att det halveras. Och vi sa att det skulle gå 6 sekunder. Och halveringstiden var ju 3. Så vad får vi då? Och då får vi 12 gånger en halv uppe till 2. Och det känns ju bra. Nu kan vi tänka förändringsfaktor här. Så det här är ju förändringsfaktorn för
att ta bort 50%. Så, om vi tar bort 50% och vi gör det två gånger, då kommer den här att först bli 6 och sen kommer den att bli 3. Så kan vi skriva så där, vilket är lika med 12 fjärdedelar som vi kan förkorta till 3. Så. Så. Och det är grunden för det här delkapitlet nu. Att kunna räkna med vad som händer över många kärnor över tid. Förra veckan var att vi tittade på vad händer med en kärna. Och nu ska vi titta på vad händer med många över tid. Så, finns det då en ekvation för aktivitet också? Ja, såklart. Det finns det. Och aktiviteten är faktiskt... Det är faktiskt derivatan av den där antalet. För vi tittar ju på förändringen. Så om vi räknar ut tidsderivatan av det där, då får vi fram en ekvation för aktiviteten. Jag vet inte om alla har deriverat exponentialfunktioner med olika baser, men jag vet att ni har deriverat den i basen i alla fall. I vilket fall så går det att tänka här, visst det var e uppe till. Och i matten är det vanligt att se kx istället. Där är då k som är en konstant. Och vad händer när man deriverar? Då kommer det där k att åka ner och lite sånt där, va? Så då kommer aktiviteten få ett lite speciellt utseende. Det står här i boken då. Så hur aktiviteten är vid en viss tidpunkt beror på vad aktiviteten var i början. Och så kommer den också avta exponentiellt. För det gör ju antalet, om antalet isotoper blir färre så kommer ju aktiviteten bli mindre också. Så då, där har vi aktiviteten. Sådär va. Inget märkvärdigt. Aktiviteten i början. Och så kommer den halveras. På ett specifikt sätt. Den kommer halveras med samma hastighet. Så, och det beror på hur stor halveringstiden är. Så vi kommer ofta räkna med halveringstid. Istället för den här lambda istället som kallas sönderfallskonstant. Men det finns en relation mellan den där och den här som är relevant att veta. Och jag kommer bara skriva upp formen nu. Boken gör ett utmärkt jobb att härleda varför den måste se ut så där. Men jag kommer inte visa det nu för jag tycker boken gör det jättebra om man är intresserad av den matten. Men vi bryr oss inte om det så himla mycket nu. Men i alla fall, det finns också ett samband mellan de här två. Och det är naturliga logaritmen. Och där har vi halveringstiden. Så, den är käck att kunna. Den säger vad som händer med aktiviteten över tid. Aktiviteten börjar på ett visst värde och så blir den mindre över tid. Och den här säger hur många av ett ämne det finns. Så, och det var nog allt för nu. Jag ska kolla här om det var något mer jag ville ta upp. Och nej, det var det inte. Jag funderade på om jag kanske skulle ta upp min katt. Men det kommer jag inte göra, så ni kommer inte få se han nu. Även om jag jättegärna vill det, det var jättekul, så kommer jag inte göra det. Ni får trugas lite. Så en vacker dag så vet man inte, då händer det kanske. Plötsligt händer det, som man köper trisslotter då. Nu rekommenderar jag inte er att köpa lotter, för jag tycker det är snack. Men det kan vara kul att köpa en trisslott ibland då. Även om det är förlust. Ja, då... Jo, en till grej. Jag tycker de här exempeluppgifterna på det här kapitlet är ovanligt bra. Så jag rekommenderar er att läsa de här och titta hur de gör här. De beskriver jättebra vad det är som händer. Och lite kort och gott. E-nivå. C-nivå. Och A-nivå. I alla fall ish. Så då har de flera olika exempel som de stegar upp här alldeles lagom. Sen är jag rätt nöjd med det. Så ja, bara ställ frågor så hjälper jag jättegärna till. Och tack för idag. Hej då.